Halloj! Nisse heter jag. Kul att se dig. Glad midsommar. Glad påsk. Pingst. Allhelgona. Jul. Nyår. Midsommar. Vad det nu än är när du ser det här. Idag har jag tänkt prata om vårat EHMI. Eller EHMI kanske låter lite spejsat. Men det är helt enkelt att hur vi bygger upp visualiseringen som en vanlig hemsida i själva PLC:n. Och då använder vi faktiskt HTML5. Och det bra med det här är att det kostar gratis. Om du använder våran mjukvara PLC Next Engineer. Använder samma variabler alltihopa. Och det här kan till väldigt stor del ersätta traditionell visualisering. Som du använt tidigare. Förmodligen med någon speciell mjukvara. Och jag tänkte bygga upp det här i lite olika delar. Så att i första delen nu så tänkte jag visa hur du först och främst importerar egna bilder. Hur du gör navigeringen mellan olika sidor i den här. Och hur vi gör ett flerspråksstöd. Till exempel, din maskin kanske inte alltid hamnar i Sverige utan den kanske hamnar i England, Tyskland eller Frankrike. Och hur vi sköter det här helt enkelt. Så att vi börjar med del 1. Häng med nu! Då kör vi igång. Det första jag gör är förstås att jag ska starta PLC Next Engineer. Och har du inte det i din dator så är det bara att ladda hem på www.phoenixcontact.se och så skriver du bara PLC Next Engineer. Så kan du ladda hem där, det kostar gratis. Och jag kör då som ni ser 2024 6 heter min version. Och jag har firmware 2024 6 i min controller också. Trycker på den så skapar den allting som behövs i den. Och öppnar projektet här. Ska vi se. Jag ska bara se att jag kan komma åt den så att jag går in här i plant view på controllern. Högerklickar och trycker connect. Skriver in mitt användarnamn och lösenord. OK. Och vad vi ska jobba med idag, det är den här HMI Web Server. Så att det finns en pil här också, ser ni här i plant view, så att vi kan spränga upp den lite mer. Och där inne ligger application och support. Vad jag gör är att jag markerar application och högerklickar. Då får jag en möjlighet att lägga till en första sida, add HMI page. Så jag börjar och lägger till en sida här. Så, och den ska heta start page tänkte jag. Start page, skriver det direkt. Så. Jag gör en sida till. Och det gör jag också. Markera application. Add HMI page. Då tar vi den här sida 2. Kallar vi den här då. Sida 2. Men vi går först till start page. Trycker på den. Sen kan jag också då markera, för ni ser att jag har ett felmeddelande här. Building HMI, no start page specified. Det är alltså, den vill att vi ska tala om när vi loggar in på den här sidan, vad är den första sidan som vi ska komma till. Och det vill jag ju förstås ska vara den här start page. Så att, inte page utan start page. Jag markerar den, högerklickar. Set HMI page as startup. Så, då blir jag av med det här felmeddelandet också. Så programmet tvingar mig mer eller mindre att jobba på rätt sätt. På den här start page nu då, så börjar vi och den ser ut på det här sättet. När jag markerar den ser ni här också, ser ni storleken på sidan. I det här fallet har den 1024 bädd, 768 höjd. Det här anpassar du efter den skärm du använder eller tänker använda. Och det är ingen fara om du sätter fel, för det här, sånt här går att förändra hela tiden. Och HTML5 är väldigt, väldigt förlåtande på såna här saker. Men det första vi vill göra, det är att jag vill importera lite loggor och sånt här. För att jag vill ha min logga, jag vill ha din logga, för den ska motsvara den maskinen. Den som ska köpa maskinen vill säkerligen ha sin logga där.
Och vad jag gör då är att jag går till Components-fönstret, trycker på HMI och sen finns det då Local. Markerar den, högerklickar, Add HMI Images. Och jag vill ha någon sorts logga här. Och jag har sparat lite filer här. Och det här är ju beroende på vart du har lagt dem då, såklart i din. Jag ska se om jag hittar här. Bilder. Ska vi se här. Och jag skulle ju kunna ta en. Vad ska jag ta för rolig logga? Har jag något här? Vi lägger till en PLC Next-logga. PLC Next Logo Stars. Då dyker den upp här under Images. Och vad jag kan göra nu är att jag kan bara dra ut den i själva sidan jag håller på att skapa. Så att jag tar den. Trycker ner vänster musknapp. Drar över den hit. Ska vi se här om det lyckas. Så. Och då ser ni här när jag drar den här ut hit. Här har du då placeringen i X- och Y-koordinater. Och här är själva objektets storlek. Den är väldigt stor som ni ser här. Så jag kan börja med att jag kanske vill ha den till 200 istället. Så ska vi se här. 200. Så där. Ser lite mer lämplig ut på det där sättet. Så ser ni när jag lyfter den här, då ändras de här X- och Y-koordinaterna. Det är alltså placeringen på sidan som den är. Så en logga. Men vad jag också vill göra i det här första är att jag vill göra ett flerspråksstöd. Och då behöver jag ju förstås ha in någonting som ska symbolisera de olika språken. Så vad jag gjorde är att jag googlade på internet efter flaggor helt enkelt. Och hittade en hel drös med fina tjusiga flaggor som jag tycker om. Det som är viktigt här är att du kan inte bara ta vad som helst utan du måste faktiskt äga de här flaggorna eller objekten för att det är ju konstnärliga material så att du kan inte bara ladda hem vad som helst från internet utan du måste ha okej att använda de här. Men jag hittade några gratis flaggor och jag går då till Local här igen. Add HMI Images. Och jag laddar ner de här flaggorna under en mapp som heter flaggor. Och jag vill först och främst ha en svensk. Vi är ju i Sverige. Och då ska vi se om vi hittar en. SE. Så markerar jag den. Öppna. Och sen vill jag ha en engelsk. Då markerar jag igen. Högerklickar. Add HMI Image. Och jag tror den heter GB. Där var det. Engelsk flagga. Den tar jag. Och de här två flaggorna vill jag då ha som klickbara objekt i det här. Och jag tar och först och drar in den här GB, markerar den och drar in den till min sida. På det där sättet och den svenska. Sen ser ni att jag måste ha de här rakt på något sätt. Och då markerar jag den här och ser att den här sitter på 570 och den här på 572. 570 låter ju lite mer neutralt så jag går dit. De är lite stora också så jag förminskar dem till 200 bredd. Så jag tar ner dem. 199 vart det lite för mycket. Sen tar den här ner till 200. Jag orkar inte göra sådär igen utan jag skriver istället. På det sättet. Så. Då i den här finns det ett objekt som heter text. Så jag drar ut det. Drar in det här och så ska jag skriva den text jag vill ha. Jag kommer att skriva detta är min startsida. Startsida. Och ska vi se här. Kan vi göra lite inställningar här. Och jag markerar den här. Det jag nu vill ha. Ni ser här. Så. Då dyker den här textrutan upp. Och då kan jag trycka på text här. Ska vi se här.
textfliken. Och då ser ni format. Det ser lite ut, så jag vill ha det större. Och då är det här i areal 18. Kan ni välja vad du tycker är förtjusigt textsnitt eller typsnitt. Jag gör det här lite större. Jag drar upp det till 30, ska vi ta 40. Så. Jag kan göra bold också. Sen kan du också hålla på här. Det finns många inställningar. Du kan ändra färg och allt möjligt på det. Så att det passar dig. Vad du tycker är fint. Då får inte här plats. Jag måste göra den här rutan lite större. På det där sättet. Vad jag också vill ha är navigering. Jag har gjort 2 sidor. En start page och en page. Så jag vill ha in en navigering i det här också. Ska se att de här kommer i en rak linje igen. Så ska vi se. Den här ligger på 4. Vi tar den på 430 blir bra, va? Den här också på 430. Så. Och då behöver vi alltså ha en naviger. För att kunna navigera mellan de här, då måste vi ha något objekt för att kunna styra. Och det finns färdiga sådana här. Och de ligger då, är det under symboler tror jag. Då ska vi se här. Navigation bar. Under default. HMI-fliken här på components. Default. Symbols. Och där hittar du då den här navigation bar. Så jag tar den, markerar den och drar ut den hit. Sen gäller det att sätta den här på ett bra ställe, såklart. 680 tar vi då. Så, på det där sättet. Då har vi lagt till den. Men den här har ingen funktion ännu, utan det är ett färdigt objekt för just navigering. Och det hittar vi då här under, ska vi se, om det är application, så hittar du navigation, flik. Trycker på application, navigation. Då har vi våran startsida. Och då kan jag lägga till min sida. Ska den gå åt pil neråt, sätter vi den där. Eller pil höger, sätter vi den här. Jag sätter den här som pil neråt. Och det är på det här sättet du gör själva navigeringen då också. Så där, nu har vi fått till det första. Nu har vi jobbat på de här, men för att den här navigeringen ska fungera, då måste vi också göra en inställning på det här. Och det gör vi helt enkelt genom att vi får gå in, nu syns inte den här för jag sitter och jobbar i en virtuell maskin, men det finns ett litet fönster här som heter Extras som du behöver göra. Och där finns det något som heter Option. Så jag vill att du trycker på Extra Option, därför att få flerspråksstödet i det här. Och då dyker det här upp, Default Language Settings. Vad vill du ha för första språk? SV, svenska, egentligen spelar det ingen roll, men då blir det default-språket. Och sen, vad vill du ha för alternativt språk? Så att här kan du lägga till olika språk. Du kan göra flera stycken om du vill i det här. Sen ska du trycka OK. För att annars kan vi inte få fram den här. För vi ska göra en översättning av alltihopa på det här också. Och de här översättningarna. För nu har vi gjort en sida här där det står detta är min startsida. Då finns den här under application och sen resources. Ser ni den fliken? Vi var ju på navigation. Men det är resources. Och då hittar vi de här namnen. Detta är min startsida. Det är den enda med text jag har skrivit. Så ser ni att den här går att dra ut till höger här. Jag gör den där lite mindre.
Och här finns det då svenska som är default respektive engelska då. Och då vad jag behöver göra här är att jag ska skriva här vad det här ska heta på engelska. Det blir alltså this is my start page. Homepage kallar man det väl kanske för. Det är 2 ord. I engelska ska vi särskriva. På det där sättet. Och här under den här resource-fliken hittar du ju alltså de här för att kunna göra den här översättningen. Så där. Vi har ställt in språket på det här. Nu ska vi göra att någonting händer också i det här. Och vad jag gör då att jag klickar på till exempel den här flaggan. För det är ju så jag vill att man ska ändra språk. Men först ska jag i den här page ändra också och sätta. Jag ska bara skriva något så att vi kan se att vi kan navigera. Sida. Sida 2 kallar vi den för. Ja, då ska vi ändra så att någonting händer. Att när vi trycker på den här loggan här så ska den ändra språk. Och vad jag gör då är att jag trycker på flaggan. Och sen markerar den. Sen finns det något som heter Dynamics. Och Dynamics betyder helt enkelt att när jag trycker på den ska någonting hända. En dynamic. Någonting ska hända här. Trycker på den. New Dynamic. Och sen kan jag ta Action on Click. Alltså när jag trycker på den ska någonting hända. Action on Click. Så jag väljer det. Och Action, none. Då vill jag att något ska hända. Då ska vi skriva ett värde. Right value. Och så tar jag en här. Vilken variabel? Language code. Vill jag ha. Trycker jag language code. Och vad ska det stå på den? Jo, den hette ju då EN. Den ska ändra den här language code till EN. Och om vi trycker på den här svenska flaggan vill vi också ha en dynamic. Och jag vill ha en, återigen, action on click. Trycker på den. Action. Right value. Vad det var. Specify a variable. Destination variable. Language code. Så. Och vad ska det för något då? SV. Ska vi prova om det fungerar? Första testet. Jag går bara in här i application och sen går jag in på HMI Web Server. Och här ska vi se, har vi något som heter security. Och här står det PLC Next User Management. Nu när jag testar vill jag inte ha någonting sånt där utan jag vill ha det enkelt och snabbt att göra. Så att jag tar och öppnar den och tar och trycker på namn. Det betyder att då behöver vi inte logga in på något sätt för att komma in i hemsidan. Så jag tar namn. Har jag skapat den där? Högerklickar. Write and start project. Kompilera projektet. Och nu kan jag då starta en browser. Vilken browser som helst när det här är klart. När det är build successful. Eller också kan jag gå hit till kontrollen här. Ska vi se i cockpiten. Där det finns ett sätt att öppna en. Kan se här. Där. Cockpit. Jag får mig det finns en här. Ska vi se här. Där är web-based. Här är en. För att komma direkt till hemsidan. Annars är det bara PLC:ns IP-adress. Vi kan göra båda sätten. Men jag tar och väljer den här. Launch browser om. Startas projektet. Ser ni att när jag musar över de här.
då händer någonting. Ta den engelska flaggan. This is my homepage. Trycker på den svenska flaggan. Detta är min startsida. Och sen såg ni också att vi hade gjort den här navigeringsbaren. Finns det en pil neråt nu som lyser lite starkare. Och det är för att jag hade lagt till en bild där. Så att jag trycker på den också. Sida 2. Här har jag gjort ett misstag. Och jag har inte lagt in någon navigation bar. Så hur ska jag komma tillbaka härifrån? Jag måste ha navigation bar där också. Men det tar vi nästa gång. Hör du, vi kör vidare nästa gång. Kommer gå igenom ytterligare fler tricks och tips. Ha en underbar dag och sköt om dig. Ha det bäst. Ciao!